Ja, men hej och välkomna tillbaka till Motormania Garage. Vi är ju på turné igen som vi brukar göra emellanåt. Då är vi naturligtvis på en av våra Wheels-träffar och den här gången är det Älvdalen som gäller. Folket rullar in här på flygfältet och bilarna framförallt rullar in. Så att det här ska bli en spännande dag tillsammans. Det brukar alltid bli väldigt välbesökt och mycket intressanta bilar. Vi är ju norra Dalarna och här finns det mycket häftiga muskelbilar framförallt. Så vi kommer utse årets muskelbil. Och så blir det ju 10 most outstanding som vanligt. Så att, ska vi träffa lite härliga människor och kolla på deras bilar. Så att, vi knallar runt och kikar på lite grejer. Knallar ju runt här på fältet i Älvdalen och kollar på alla balla bilar och jag hittar på en riktigt häftig kärra här, så vi ska ta ett snack med ägaren här. Tjena, du heter och kommer ifrån? Mattias Wernlund, kommer från Nacka, Stockholm. Du har åkt hit med en stöddig Camaro, ja, kan man väl säga. En 69 med tjockhjul och big block, så det precis. Är fränt. 396 står det där, ja, men det står någonting annat på nummerskylten jag lagt märke till. Så ja. Det är en 632 Big Block då på 811 hästar och 1100 vrid. Så det är hejsan hoppsan. Ja, det är sportigt, absolut. Sportigt är väl milt uttryckt, men det är ju främt. Så det är, ja, men det är en raggarbil med tjockhjul kan man säga. Ja. Ja, men det är riktigt häftigt. Och, just, och det jag tycker slås ju direkt av många. De kör ju turbo, kompressor och allting. Och du, men du kör ganska enkelt. Det är liksom insug och sen är det sån här insprutningsgrej. Ja. Grej, va? Precis, det är sprut men det är ingen lustgas, ingenting. Det är en bra gatmotor som bara tuffar på. Bara mycket kubik och... Ja, mycket vrid och mycket hästar. Så det är fränt, absolut. Ja. Coolt. Ja, har du byggt bilen själv eller då på? Nej, jag har köpt den här utförandet. Sen har jag lagt till sprut och hydraulisk bromsserv och ändrat utväxlingen för att få lite mer gatvänligt. Ja, det är som en Merlin 3-block ser jag. Ja, precis. Det är... World Products toppar och... Ja, det är stödiga grejer då. Främt. Så jag vill ha det som en, ja, men en bra åkbil för, ja, för kvällar och helger och sånt. Ja, men du kan åka cruising om du vill liksom. Ja, precis. Ja. Den bara tuffar på. Balt. Och så finns det lite hästar om man vill gasa också. Jaha, det gör det. Är det bänkat liksom? Du... Ja, 811 hästar, ja, och typ 1100 i vrid ungefär. 1000 i vrid. Så det är en 400-låda, en Ford 9-tumsaxel. Ja, vad har vi mera? Sen är det fullbokat bak i här, säger jag. Ja, precis. Det är... Hur stora hjul är det där egentligen? De är 33 tum höga och så 22,5 tum breda då. Så det är, hjulhusen är förlängda då för att få in slicksen. Ja, för att få plats med det. Ja, och sen är de även breddade inåt då. Så det är, fränt. Ja, det fyller ut bra. Men det är snyggt byggt, och till och med liksom skärmkantslisten är med fast man har, ja. Absolut, det är, ja, men det är kanonjobb har den som har gjort. Så det är, och det jag har sett bakifrån, det är, det är... Ja, det är laddat där i baken. Det är fullbokat. Ja. Och jag åker, ja, alltid på slicks även fast jag inte ska resa, för jag tycker det är jävligt coolt. Ja, det är coolt. Det ser fränt ut. Ja, men det här är ju liksom, jag tycker det är en sån tvättäkta muskelbil liksom. Det är bara stor motor och stora däck och grejer. Ja, det är absolut, absolut. Skitschysst. Ja, men den är fränt. Jag kollar inuti var du, ja, du har en sån där display liksom så att... Precis. Det är ju insprutning, det håller i... Ja, och där ser man ju allt och alla temperaturer och alla givare och... Ja, allt man behöver se. Annars är det typ huvudbåge, stötter bakåt och vanliga stolarna. Och... Ja, och fempunktsbälten som man ändå sitter bra. Ja. Och mattor och allting, så är det som ombonat. Ja, men det är en raggabil. Ja, precis, precis. Nej, men kanonfränt. Du ska vara med i bedömningen. Ja, antar absolut. Jag. Det är planen. Och så står det här vid årets muskelbil. Ja, det var ju fränt. Känns som att du har lite chans på det. Ja, det vore ju fränt man kunde klippa det. Det vore ju häftigt. Ja, jag tror det är en bra kandidat. Ja, jag hoppas helt det. Helt klart. Det tycker jag. Ja, men trevligt att få kolla närmare. Ja, tack så mycket. Ja, tack.
Ja, vi hittar på lite fräna bilar här, eller mycket fräna bilar här på fältet i Älvdalen. Och det finns en kille som sticker ut ordentligt, för han har tagit med sig inte mindre än 3 bilar ställt ut. Och det är toppklass på allting. Men vi ska kolla närmare på den här fantastiska 57a-skevan först. För att, ja, det är du som är ägare, du heter och kommer ifrån? Ja, Anders Hansson, bor väl i Handen i Stockholm, men även i Röjeråsen i Rättvik. Jajamän. Och du har med dig den här fantastiska 57an som är nybyggd. Ja. Berätta, vad har du just ställt till med, Karl? jag har ju inte förstått det själv, det var ju som en chock och sådär. Men jag ville bygga en 57a, tvådörrars kombi, normal. Ja. Jag ville vara lägst. Lägst, okej. Okay. Ja. Det var måttet. Ja, och då var det liksom att ja, vi sänker den över ramen och vi sektionerar den. Och... Ja, för beskriv, hur har du gjort alltså? Du har inte sektionerat rakt av hela vägen. Kan du inte visa lite var... Han är skuren hela vägen därifrån och fram dit. Ja. Borttaget 5 cm där. Och bara kapskivan tjocklek. Ja, så alltså noll där, och det är liksom kilformat som du har... Kilat den så. Hela karossen? Ja. Tänka på bränsleförbrukningen. Ja, yep. Precis. Det var ju bara därför. Ja. Men så är det dit och kapa rakt ner. Ja. Så då när överdelen släpptes ner, ja, då följde hela fronten ner. Då åkte hela fronten ner, ja. Precis. Och sen sänkte du dessutom karossen över ramen. Ja, för ramen sticker ner 45 nedanför sparklådorna. Ja, så då sänkte du ner karossen så allt var jämst med. Ja. Och det är därför motorn sitter så högt upp i... Ja, precis. Ja, för det syns ju att motorn sitter högt upp där då. Så att... Ja, men det är ett fantastiskt bygge alltså. Det... Men sen är det ju... Bilen är 57a, men det är 55as hjulhus. Ja, just det. Ja. Det är en sånt man inte tänker på, ja. Och även 55an sparklåda. Ja, just det. Med hockeyklubban. Ja, precis. För det är ju inte 57. Nej. Så sen bak till är början på 55ans hjulhus. Ja. Och fortsätter 57. Ja, just det. Fast då 57ans hjulhus har som en hyvlad ytterkant. Ja. Jag fick göra pressverktyg och göra en rund. Ja, för att få skärmkanten. Ja. Precis. Ja, det är såna där grejer som man inte ser när man inte, om inte du berättar. För det är liksom, och skulle man skulle nästan behöva ha en original nomad stå bredvid den här, ja, tror jag. Absolut. Då fattar man hur mycket du har gjort. Samma, det väcket ska inte finnas. Nej, just det. Den ska vara slät. Ja, just det. Då har du gjort som på en Bel Air då liksom. Nej, jag tog bakdörrar. Ja. Skar ur plåten där och sätta in här. Varför gör det enkelt liksom? Ja, aluminiumpanelen är invändigt. Det är de som ska sitta på bakskärmarna utvändigt. Ja, just det. De är räfflade. Ja, just det. Då har du använt dem i inredningen. Ja, och de sitter även vid baksätet. Och... Ja. Och sen har du gjort en helt ny konsol. Helt ny mittkonsol. Jag är snickare så jag gjorde den i trä först. Jaha. Och sen vart den i plåt. Ja. Och skinnklädd. Och det är 55a bräda också. Ja, just det. Fast det är 57ans högtalargaller uppe på. Ja. Ja, det är också sånt där man inte tänker på riktigt. Nej. Och sen är det här utsticket är en tum djupare än vad det ska vara i noll. Okej. Okay. Ja, som sagt, så, varför gör det enkelt? Hela brädan är klyvd både ovansidan och undersidan. Ja, och ihop. Och en tum ilagd. Och så lister i iläggsmattorna. Ja. Både fram och bak. Ja. Både fram och bak. Och sitter även på kofångaren längst ner, är det extra gjort. Bakluckan är original, ja. Ja, det är original. Nomaden har ju det där, listerna. Ja. Och det är där det kommer ifrån. Men ja, så just det. Här nere, ja. Ja, just det. Och kofångaren går ju bara dit egentligen. Ja. Så jag skarvar kofångaren 5 cm. Och så har jag lagt ut karossen ut och över kofångaren. Ja, just det. Den ligger över där. Ja. Och även en liten bula där eftersom det är bula där. Ja, för kofångarhornen där. Ja. Och så små emblem på avgas. Ja, och även här står en nomad. Ja, just det. Och backljusen är tonade. De var för vita original, så tonar de lite. Hur länge har du hållit på med det här bygget? 5,5 år. Ja, men det är fort ändå det. Och du har gjort allting själv nästan. Ja. Det är lack och inredning som... Ja, delvis lack. Mycket har jag ju lackat själv och sånt. Ja. Och sen är det Sybo som har klätt. Sybo, Hosse. Ja, man blir häpen. Det är liksom fantastiskt bygge. Och du, som jag förstår, har du byggt det mesta i ditt enbilsgarage hemma. Ja, 50 kvadrats villagarage. 50 kvadrats villagarage. Ja. Så man behöver ingen jättestor verkstad för att bygga en värsting tydligen.
Det är fantastiskt häftigt. Men du har fler bilar. Det är kul att hålla på. Det blir väl 3 timmar efter jobbet varje vardag. Ja. Och sen blir det nästan hela lördagarna. Ja. Om jag inte pendlar till Rättvik då. Då blir det ingenting på fredagen. Nej. Nej. För du har ju inte byggt, det är inte första bygget. Vi tittar närmare, för du har ju en pickup och en Cadillac. Och... pickupen har du ju varit, hur många år sedan är det du byggde den här? Den var klar för 8 år sedan. Och det har blivit antal priser med den här också, för den håller ju också hög nivå. Ja, jag vet faktiskt inte hur många priser, men ja, det är ganska många. Ja, man... Den tog 4,5 år att bygga. Ja, okej. Okay. Så det gick lite fortare. Lite fortare. Och den är taksänkt. Ja, fast väldigt lite va? Ja, den är taksänkt här. Ja, du har sänkt bulan. Ja. Men inte fönstren alltså? Nej. Nej, just det. För att annars ser det ut som en anknäbb här. Ja, just det. Taket har liksom en... Ja. För att få en rak linje så är det nerflyttat. Ja, just det. Och det är också sånt där man inte tänker på förrän du berättar det egentligen. Liksom. Och det är samma kepsen på den. Ja. Det finns ju färdiga. Ja. Men de är 10 cm längre. Ja. Ja. Och sitter en tum ovanför taket. Sen är huven ombyggd på den här va? Ja, sektionerad. Den ska vara, om stänger, 44 mm högre. Ja, ja, ja. Den ska gå en rak linje så. Ja, du har fått liksom ner fronten genom att, det har jag sett fler. Stoppa förbrukningen igen. Ja, men precis. Ja. Visst, ekonomin och aerodynamiken och allt. Luftutsläpp på sidorna och sådär. Och sen har du 57-ans huv, eller grill. Ja, det är samma som på den. Ja. Så jag tog bort de stående ribborna och mitten ribban. Och så sågade jag in den där. Mm. Sen är ju kofångarna avsmalnade och inflyttade. Och, ja. Och de här ska ju sitta här ute. Ja. Men då skymmer de ju där. Mitt i blinkersen, ja. För de blinkersen är ju borttagna. Ja, just det sitter där på dem där. Men då är de här påhängbara med spännfäste. Jaha. Så jag kan flytta dem. Jaha. Så när du känner för att ha dem där, då kan du göra det. Ja, det blir skamligt. Ja, ja, naturligtvis. Ja. Och sen sitter en kompressormatad LS1. Ja, från en 04 Pontiac GTO. Okej. Okay. Det gick hur smidigt som helst. Ja, det passar jättebra där. Ja. Och den här har du åkt rätt mycket med också va? Ja. Mycket mil är den uppe i då? Jag tror det är 1600 eller något sånt där. Då. Men det är rätt bra ändå då. Ja, det skulle väl kunna varit mer då. Men jag har fler bilar. Man ska hinna bygga fler bilar. Ja, jag har fler bilar att åka med så jag hinner inte med. Nej. Så då. Fantastiskt. Men även ramen är ju uppflyttad på den här för att kunna åka så lågt då. Ja, men precis. För att åka bekvämt och ha fjärringsvägen kvar liksom. Och sen har du en 60 Cadillac, raggarbilen. Ja, det är ju våran partybil. Ja, okej. Okay. Ja, vi brukar kalla en pilsterhink då, men det får man väl ta som man vill. Då. Det får man nog ta med en nypa salt tycker jag det ser ut som. För det här är inte vad jag tänker när jag säger pilsnerhink. Då är det inte så här blankt och snyggt. Nej. Men den här är inte så modifierad. Ja, jaha. Det där hjuluskanten, den ska sitta där uppe. Ja, okej. Okay. Så det är nedflyttat 2 cm plus kapskivans tjocklek. Ja. Kofångaren är målad röd. Ja. Det är ett hjulhus i Fender Skirtsen bak. Ja, just det. Det är ju inte normalt, nej. Och bak sitter det Vilvod 14-tumsskivor med fyrkalsok. Ja. Fram sitter Porsche GT3-skivor med Corvette 6-kalsok. Så den stannar. Den stannar och funkar bra. I övrigt är det original Cadillac motor och låda. Renoverad Cadillac motor och låda. Går klockrent. Ja. Och sen Cyborg inredning igen. Jajamän, självklart. Fast Cadillac ska ju vara lite bättre, lite vräkare. Så att det vart ju liksom skålade platser och 6 skålade platser. Ja, det är snyggt. Som ni kan åka 6 stycken på cruisingen. Fick regga om man för det också då. Ja, men självklart. Ja. Ska ju göras rätt. Ja. Fantastiskt. Häftiga bilar du har tagit med. Jättekul att få titta närmare. Ni som läser Wheels kommer ju kunna läsa om... Ja, pickupen har väl varit med i Wheels. Cadillacen också. Ja. Och snart kommer 57an i Wheels. Så att, eller kanske den har när det här kommer ut. Det vet man inte. Mm. Så att det är jättekul att få titta närmare. Kul att du kom hit. Ja, tack så mycket.
Ja, vi knallar ju runt som sagt var, och vi har hittat ett under tält, så är den här magnifika skapelsen. Och du är ägare. Ja. Du heter? Björn Forsman-Ros. Ja, du kommer från? Rättvik. Rättvik. Den här bilen har vi ju sett lite av action av tidigare här idag. Du var ute på burnout-tävling och det hände någonting bak där. Ja, det blev ett som gick sönder i alla fall. Det gick ett som, målet var två alltså? Ja, det brukar vara det i alla fall. Men liksom, förklara hur showen går. Ja, det har väl blivit så. Det ska väl vara fullt användbart både att åka med på gatan och krosa. Och sen har det mer och mer blivit åt det här burnhållet. Ja, burnout show, vad blir din grej? Ja, det börjar kanske bli. Jag har inte gjort så mycket än mer än att åka på gatan då tidigare. Nej. Men nu börjar det väl bli roligare och roligare att försöka få till en bil som blir fullt ut gjort ja. Det då. Ja, men precis. Det är väl... Men vad sitter det för? Jag tänkte säga under huven, men det sitter ingen huv. Vad är det för maskin in här då? Skeva spårblock, en stråkad 350 till 383. 383 då, sen? Med ett bowtie-block och ett smittvevparti och så AFR-toppar. En 671 från Blower Shop. Hur mycket laddar den då? Jag laddar 0,8. Om vi pratar bar då, ja. Ungefär. Och sen kör jag 85. Så ja, det luktar lite alkohol. Försöker hålla det så svalt som det går. Ja, men precis. Så det är väl mycket det jag hållit på. Jag har haft problem med kyl. Alltså det blir jävligt varmt när man börjar ligga på länge. Ja, så fast nu... du kör i 85 alltså? Ja, inte motorn går väl... Den går väl helt okej. Okay, men det är värre med växellåda och sånt. Okay. Så det är väl det jag håller på. Ja, det blir... Jag jobbar med nu. Jag byggt om allt med kylare och till den här vändan. Ja. Nu var jag i Falun och körde lite. Då var det ju härdsmälta i växellådan. Det går åt lite grann när man burnar våldsamt. Ja, man lär sig. Ja, learning ja. By doing. Precis. Men det är en ballbil också. Sen är det en sån här schysst lackering. Ja. Berätta. Det är Sally Strand som har lackerat den. Så ja. Den är motivlackerad hela bilen. Ja, så det är motivlack, men det ser ju jävligt... När vi köpte den då var den någon ljusblå och vit, den traditionella två delar. Ja. Jag tror faktiskt att jag kände han som tog hem den här från Texas. Okej. Okay. Rickard De Beers. Jag kommer inte ihåg, vi köpte den ju av Funny Car Garage, eller vad heter de? Ja, okej. Okay. Ja. Jag fick för mig att det var en polare. Men de gjorde ju ett säljuppdrag åt någon, jag vet inte vem. Så okay. Det är inte omöjligt kanske. Nej. Jag har en polare som tog hem en sån här. Och jag tror att det är den bilen från början, men skitsamma, den är ju ball som bara den. Och så just att det är en fyrdörrstolpe liksom. Ja, men då är den fullutrustad. Ja, men precis. För det är ju en Bel Air och så är det fyrdörrars, då har den ju allt som behövs. Ja, men precis. Jäkla ballbil. Fullutrustad liksom. Vägarbil. Ja, för du, var det inte så att du hade en tvådörrar som den där maskin skulle i, men det här var mycket roligare. Den satt där i från början. Ja. Mycket av det här satt i den. Och sen, den vill jag göra om och göra till min bil, men det... Det blev ett för stort ingrepp för att klara det under en vinter. Ja. Det var det som var tanken. Men det har varit för mycket. Vi hittade för mycket skit under tiden vi renoverade. Och då blev den satt åt sidan. Och sen ville vi ha någonting att ha över sommaren. Ja. Då kom den där dumma idén att köpa en annan och bara kasta i det fort. Det var väl ingen dum idé? Nej, men det blev för bra överlag stuket. Så det, ja. Då började vi då jobbade vi vidare och gjorde om en gång till nästan för att få det att... Och helheten blev vad det blev. Så och då blev en Leftovers 55, built to be used. Ja. Fränt. Så är det. Skitfränt, det gillar vi i Motomania. Så det är väl det som är... Ja, det är väl det som är tanken, att det ska användas. Så det används. Ja, i alla fall så som jag vill använda det. Och så en bunt Wonderbombs. Japp. Ja, det är ju raggabil. Det är raggabil. Fränt, det gillar vi. We'll be right back.
Innan vi åker från Älvdalen så ska vi ta ett närmare titt på en bil som är helt fantastisk, anser jag och många med mig. Ni har ju kunnat läst om den i Wheels och ni har bland annat kunnat läst att den har vunnit årets vackraste rodd 2023 var det väl? 2023 är ju inte över än. Stämmer, helt korrekt. Här är vi alltså ägaren och du heter och kommer ifrån? Lars Nilsson och från Borlänge. Närmare bestämt Ornäs. Ja. Precis. Och berätta. Ja, det här är ju en Ford 39 Coupé. Ja. Som jag har alltid tyckt om de här och jag har också tyckt att de kan bli lite bättre. Det här är ju känsligt men jag tycker det. Ja. Och då har vi inriktat oss på att ta bort B-stolpen som är väldigt markant på den här typen av bil och göra en hardtop av den. Precis, och ni nöjde ju inte med det? Nej, och det ena ger ju det andra när man ger sig på linjer på en bil som i stort sett är rund överallt. Så vi, då fick vi ta ner taket. Och istället för att dra isär det så valde vi att förlänga svepet mellan skuff och underkant bakruta. För att behålla proportionerna på takets längd. Ja. Och när vi tog ner taket och petade huven upp. Tyckte ni, ja. Så då fick vi ta ner huven och när vi gjorde det då blev han för stor och klumpig fram till. Ja, just det. Så då fick vi smota ihop huven. För att få en harmoni i den. Ja. Då kändes han glosögd. Okej. Okay. Så då fick vi kilsektionera in skärmarna en tum på var sida. För att få med harmonin hela vägen. Nu talar vi subjektivitet. Ja, det här visst, är lite känsligt. Men det är så här jag och min vän som har byggt bilen har sett på det. Vi Olle Davidsson, eller hur? Olle Davidsson, mäster Davidsson. Precis, det ska jag säga. Försöka och hela tiden få med alla linjer och få en harmoni i bilen. Men du, jag tycker vi tittar närmare på det här med dörren och taket, vad ni har gjort alltså. Det, ja, vi har börjar, alltså, här fanns det ju då alltså en B-stolpe normalt. En ganska grov stolpe. Ja, och så satt dörren hängd i framkant. Ja. Och när man gör om det här och ni vill ha behålla den här bågen så får du öppna dörren och se hur ni har konstruerat. Det här är ju, tycker jag, helt fantastiskt. Det här handlar ju om att behålla bågen, vilken är en del i bilens karaktär. Och då måste man sätta ett gångjärn här uppe som dessutom glider. För att det ska linjera med resten. Ja, för att den ska låsa i stängt läge helt enkelt. För då står ju den här rakt. Ja. Och som lök på laxen så har du handgjort alla kromlister här och sen har du elhissar så rutorna går upp och det tätar. Ja. Här har vi alltså samma konstruktion nu och för att det här ska täta när det regnar, ja, då har man elhissar framrutan och så kommer bakrutan med en gummilist. Helt fantastiskt. En fabrik skulle inte ha kunnat gjort det bättre, skulle jag vilja säga. Helt otroligt. Och du kan ju alltså, om du kör upp rutan, då kan du alltså öppna dörren med rutan upp. Ja, du ska få se. Så. Så har man rutan där och där. Och så mäscha klick. Svårare än så är det inte, eller? Ja, det är, jag tycker det här är helt otroligt. Vilket bygge. Ja, det där var lite pyssel att få till. Det är ganska små marginaler i stängningen. En annan sak som jag råkar veta, du har ju handgjort i princip alla listerna på den här bilen, eller hur? Ja, allt utom ribborna i grillen och lyktsargen, och då är det faktiskt gjort för hand. Ja, och det här är handgjorda lister, på fotstegen är handgjorda lister. Ja. Och som sagt, allt runt rutorna, handgjorda lister. Och allt så tittar vi på bakrutan, visst är det så? Ja. Och vad är det här gjort då? Är det mässing eller? Det här är skuret ur 3 mm mässingsplåt. Och sen har du filat sen och slipat. Har jag slipat och filat och kromat. Och bumper guards, samma där, handgjorda grejer. Handgjorda av Davidsson, eller hur har du gjort dem? Vi har gjort dem tillsammans och Davidsson drog ju den sista svetsen då. Sen gjorde jag en fixtur och så pressade jag glasen. Det var en pressad i plexi. Så tycker jag man ska titta närmare på de här listerna för att kolla passformen, hur exakt det här sitter. Det är inga glipor någonstans. Det tycker jag är så imponerande. Det är verkligen passform. Ganska bra anlägg på den där om jag får vara lite självgod. Ja. Och så samma sak, framrutan. Original sitter ju en gummilist. Ja, rutan följer ju karossen. Den svänger faktiskt 5 mm. Och det är ju även bakrutan.
Allt glas är svängt, specialbeställt. Ja, det är inte plana glas. Nej, men snälla någon. För original är det ju alltså ett plant glas här. Men då har ni gjort en liten kurva på glaset. Ja, därför får den att följa karosseri. Och varför lika inte, bak liksom? Också. Det ser du ju bak. Skulle du kunna öppna huven och titta? Ja, visst, självklart. Så får vi se. För det är lika vackert där naturligtvis. Ja, det är ju inte ren. Och nej, då ska ju tilläggas att en 39 huv, den är inte delad här original. Nej. Den är delad där nere. Ja, precis. Så har ni delat av den där och normalt öppnar den så, men det gör inte du. Nej. Det ändrar vi också. Ja, herre jäklar. Det här är ju tänket under huven att det ska vara lite 60-tal. Det är hela bygget har det grundtänket utan att vara bokstavlig. Ja. Det ska inte vara några aggregat. Det hade man inte på 60-talet. Ingen servopump, ingen AC. Nej. Det ska inte vara några slangar som ligger och slaskar. Det ska inte vara några elkablar synliga. Mm. Och i min värld så får det inte heller synas några gängor. Så alla gängor är täckta med kupoler. Och försökt att hålla det rent och snyggt och tillverka så mycket som möjligt själv. Till och med slangklämmorna i laserskurna och bockade för att få ett enhetligt utseende som jag tycker om. Då. Så vi är på den nivån, vi tillverkar slangklämmorna själv för att det ska vara rätt. Ja, lite nörderi men... Ja, ja, men det är så det här, det är väl hela den här branschen är ju sån så att... Ja, jag är lite detaljnisse också. Ja, men det är inte lite och det är, du har ju fantastiskt... För det är, jag säger så här, det finns många människor som är såna där noga med detaljer, men och rolig i land. Det är inte lika många som rolig i land som de som vill. Och du har ju verkligen rott varenda detalj i landet. Och så dessutom åker du med bilen. För du har ju åkt hit till Älvdalen från Borlänge och det regnar och grejer. Och ja, det syns inte. Nej, men man försöker ju liksom att inte köpa grejer. Nej, tillverka. Built not bort som jänkarna säger. Precis. Och det är lika med luftrenande. Ja. Har ju, ja. Fälls några kommentarer typ brödrost och annat, men det ja men det är bara avundsjuka. Nej men det nej jag tar det inte. Ja ja ja. Det är, det är bara för att skapa någonting eget och få en liten harmoni med bilen i övrigt. Följa upp med lister och pinstriping och liksom än en gång försöka skapa en enhet. Liksom. Ja, det har du verkligen. Grön fläk, grön inredning, lite 60. Ja. Och inredningen är ju då 59 Impala tema, ja, det gäller ju att återskapa illusionen av 59ans kupé. Ja. Det är en 59 bräda. Det är en klassisk bräda. Och så har vi försökt att återskapa tänket kring 59ans inredning då med stolar istället för soffa. Det är ju Och sen har du högtalargallret med det bara. Bekvämlighetsfråga helt enkelt. Ja. Jaha. Som en liten detalj bara för att få en harmoni och jag ville ha en varvräknare. Och jag tycker inte jag har någon nytta av klockan så då byggde jag om klockan till varvräknare. Slipa bort siffrorna i glaset, hitta en räknare som jag tyckte passade bra. Och kanske det skulle kunna se ut så här om det har varit ett option hos Impala handlaren 5960. Ja, och så står det inte Impala här utan det står ju Merlin. Nej, det där är för att reta skeva folk. Ja, naturligtvis. Fantastiskt. Ja, nej men jag tycker det är ett fantastiskt bygge och det märks ju när du visar upp den på utställningar också. Det är väl inte många utställningar du går lottlös ifrån. Nej, och framförallt det jag uppskattar det är ju det att folk uppskattar den. Precis. Folk kommer fram, tittar, kommenterar, ställer frågor och... Såna här killar som Johan, Olle Torslund, Inge som byggde Pelle Snickers, såna. Ja, som var byggt förut. Liksom. Ja, man vet kommer fram och utan att man känner dem kanske ger cred. Ja. Ja, då har man väl i alla fall hittat någorlunda rätt. Du har velat väldigt rätt. Nej, jag tycker det är helt fantastiskt. Det är ju att påpeka att det är ju ett samarbete med min gode vän Olle Davidsson. Det är sällan man bygger en bil på den här divisionen utan att ha goda vänner och hjälpsamma. Man kan inte vara expert på varenda liten detalj. Jag tycker det har lyckats enormt bra med relativt få händer i alla fall, jag tycker. För det är såna här proffsbyggen i USA, då är det ju 15 anställda. Ja, så är det. Ja kanske det. Ja, nej, tack så jättemycket för att vi tittar närmare. Helt fantastiskt bygge, jätteroligt att se. Och
Ni kunde ju läsa om den här som sagt i Wheels, så att nu får ni se den även live här i kanalen. Tack så mycket, kul att ses. Tack själv Håkan, riktigt trevligt som alltid. Ja. Ja, och som vanligt så lär vi ju dela ut vårt Motormania specialpris, eller hur? Jag knallar runt på fältet och hittar på en bil som passar in i Motormania garage. Och det är naturligtvis 55a skevan, det är Maniac på riktigt. Stort grattis! Tack så mycket! Ja, vårat fina pris, här är inga blingbucklor och grejer. Jag tyckte det passade rätt det så bra in, va? Jättebra, ja. Vi tycker som sagt att din skeva och din attityd passar perfekt in i Motormania garage. Och därför får du vårat specialpris i Älvdalen. Skitkul! Ja. Jättekul att det är uppmärksammat, precis. Fast det blir lite som det blir ibland. Ja, ja, men det är precis så det är. Ja. Det blir lite som det blir. Och då vinner man pris i alla fall. Kommer puttandes in på prisutdelningen. Ja, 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 men det är stilpoäng det också. Ja. Så här. Ja. Det är så, trägen vinner och vi tackar för att du kommer hit och sätter på en jävla frän jobb. Ja, men det jag tackar själv. Ja. Tack så mycket. Jaha. Älvdalen 2023, Wheels Nationals går till slut. Fantastiskt kul helg som alltid att åka till Älvdalen. Det är vansinnigt vackert här, väldigt mycket fina bilar och väldigt mycket roligt folk. Så att that's it för dagens avsnitt från Älvdalen. Ni vet vad som gäller. Gilla, prenumerera, kommentera och så ses vi i nästa avsnitt av Motormania Garage. Tja!